Det är osannolikhet. Det är farligt. Stackars, de som bor över. Kolla, deras lägenhet. Graset sönder, krossat allt i. Hade man säkert inte velat bo. Det ser inte ut som det har varit några speciellt mycket möbler. Det är på något speciellt så här, eller? Nej, jag bor sidan om. Jag har ingen aning. Då får du backa. Så kommer jag lätt.